Hallå där vloggen, idag är inte vilken dag som helst. Vi kommer träffa Captain Blackbird. Ni vet vem det är, han varit med i vloggen innan. Vi ska ut, kolla efter delfiner. Helge, Tim, alla bor här. Helge! Tjur var det! Hallå Helge! Vi ser inte filmen! Fan, jag drar Helge igen. Kul att träffas. Samma. Girl. Oh. Okej, okay, de hämtar mig där. Go, go, go! Go, go, go! Ja, jag störde Helge. Hallå grabbar. Tjena. Tjena. Rådigt. Hela crewet är med. Nu har vi packat bilen. Med massa fiskespön, massa drag, tricks, stövlar, dricka, golfboll. Har vi med i den här roliga bilen? Framme på Lösnaviken, småbåtshamnen i Falkenberg, ligger bara någon 2 kilometer från stan. Det är alltid lite nojigt att ta med drönaren ut mot havet alltså, för fan att det skulle hända så landar den automatiskt. Men grejen är, man kan inte landa på vatten alltså. Varifrån, härifrån va? We believe in you. Så vilka fiskar kan vi tänka oss att vi kan få idag då? De fula fiskarna. De fula fiskarna sitter på båten. Vad finns det? De sa det uppe på... Sill och makrill. Ja, det har inte varit mycket sill och makrill på länge, sa de. Då tar vi dem idag då. Späckhuggare säl. Späckhuggare fanns mycket av. Det känns motorn. Det stänger motorn. Jaja. Hänger ner dem nu. 5 krokar. Så åker vi runt lite här och där. I den här farten. Och så håller man tummen. Vi har fått fisk. Vår storfiskare Josef, Captain Blackbirds bror, storebror, har fått något. Nu ska vi se vad vi är för något. Fikon. Ja. En macarena måste det vara. En macarena. Han vevar för fullt. Bra. Nej. Där har vi dem! Akta. Oj, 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 en macarenas! Oj, oj, oj! Nu händer det grejer. Vi hittade stim. Ho, ho, ho! 2 spön var nere. Josef fick först. Och oftast när det är stim. Då slänger man ner till och Peter gjorde det rätta. Och han fick sina första fiskar. Och Ahmed också en. Nej, jo. Kolla vad stora makrillar. Peter, hur kändes det? Det kändes jävligt bra faktiskt alltså. Jag ska få lite svängnummer så inte jag sätter mig i mungipen. Snyggt. På väg till plats nummer 3. Det var riktigt grunt alltså. Vi måste vidare till plats nummer 4. Okej, okay. Vi stannar till på plats nummer 5. Det här är ungefär topp 10 av vad Najan är. Ni som inte vet vad riktigt Najan betyder. Det är liksom mer än nice. Det är den här känslan. Nej, jag var här med Peter. Och Peter här var sån liten bit från att bara förstöra Najan-feelingen. Med en krok i mitt ansikte. Ja! Fan, jag började precis filma när du sa det. Vilken lucky. On the moment. Plats nummer 7 var bra alltså, makrill. Alltså han fick...
Han gjorde en femma. Han fick fem av fem. Vi knyter fast min GoPro. Ja, men jag har gjort det förut. Då har vi knytt fast den och kastat den till och med. Och dratt in den. Alltså? Ja, men nu menar jag, men behöver inte kasta. Nej, exakt. För jag har ju... Jag får kolla hur det ser ut. Du kan knyta fast den. Ja, men vänta nu. Så bara hissar vi ner den så ser vi vad som finns. Ja. Knyta fast denna på Josefs häckla. Så sänker vi ner den. Så ser vi vad som finns där nere. Den sitter fast så här nu, va? Ja. Det är ingen som släpper. Nej. Skitsamma. Alltså det är bara en ettan och så om den skulle släppa så är det skitsamma. Måste våga offra sina leksaker för att fånga det bästa, sägs det. Jävlar vad stor den här. Sådär, ja. Vänta, men jag får bara se så att den filmar nu så att vi drar ner. Okej. Okay. Är det GoPro? Vi undrade varför fick vi inget? Jo, för att det var sjögräs på exakt alla 15 krokar. Så jag hade på, alltså jag hade mobilen i fickan, jag hade allting i fickan. Och så kom Josef med sin jetski och vi satt på den här lilla båten. Och han kör värsta turnen på oss. Och vi blev helt blöta, vi hade precis börjat. Alltså vår färd, alltså vi hade precis kommit ut från hamnen, vi fick vända. Jag lovar, vi var så blöta om min mobil, den fick han casha för. Plats nummer 10 eller 11, jag har faktiskt tappat räkningen. Men jag ska kolla på videon sen. Okej, det var 11, 10. Exakt, klockan är 4, vi har varit ute i 3 timmar nu och vi börjar närma oss land. Och vi har vår Lucky Fisher. Jo, där har vi en. Peter, gör det igen. Grattis. Okej, vi är klara för idag. Vi rensar lite fisk. Sen ska vi in mot The City. Fram i hamnen. Tvätta spöna, viktigt. Släpp på bromsen. Släpp på bromsen och bara... För saltvatten har en tendens att torka ut saker och rosta saker och mycket annat faktiskt. På väg bort från Lösnaviken. Vi fick makrillar, vi fick inte syn på några delfiner faktiskt. Men... Vi ska ut fler gånger. Vi ska se dem detta året. Eller hur Josef? Full tank och lite tidigare. Gurka mot fisk. Gurka mot fisk. Han gav fisk och han fick gurka tillbaka.